Vad vi gör, jag har lite färdig ketchup, chilin, vitlök, lite fenikel, rödlök, lite råsocker, koriander, lite paprikapulver och lite soja. Så, då har vi barbecuesåsen färdig baserad på vanlig ketchup. Lite fenikel, koriander, vitlök och massa goda grejer. Tillsammans med hamburgaren och lite ost och lite skivade tomater så blir det